lite igen tror jag. All igen. Om jag chokar nu ska jag ta mitt liv. Då gör vi så att vi startar om speldatorn. Och så är det ingen musik, så det är bara jag och Ninus streamen. Bra eller? Jävlar vad man blir spankel, de står typ i alla vinklar möjliga, vet ni alltså. Jag kan inte skjuta alla samtidigt. Jo det kan jag, för jag är fucking bäst! Kanske ny AVP-are ni kollar på alltså. Nej jag skojar, det var lite elakt. Jag kände det där var lite uncalled for faktiskt. Han var ju bra på CS. Gick innan. Fan har hänt med den taskan, om det är en av dem något så. Self sitter du här och kör sellout eller? Är det self-out? Alltså jag vet inte Karlsson. Du bad aldrig någon tror jag. Jävlar det är någon. Men shit vad du suger i dig den där vätskan alltså. Aldrig hört någon bara. Nej det var jag. Och slå. Nice. Jävla diger. Skämtar du eller? En till? Jag kommer ett hopp. Lägg ner nej det snuggels. Ja, nevermind. Ja, hehehehe. Olle döda med flash, kolla. Oh! Såja! Du döda med för jag kollade också! What the fuck? Galad som fan. Men, var det? Alltså. Nej. Chris! Ja, jag såg. What the fuck? Alltså, jag är så bra på Counter-Strike! Come at me! Det är inte ens svårt, grabbar. Det är inte ens svårt. Swat. Nu har han chansen. You're a fucking god, man. Alla andra skjuter helt och han skjuter ett skott på mig. Jag till det! Martin? Hello. Ja. Brytter. Last guy is low, I think. Ja, han är med. Åh, kniv! Nej! He wasn't low, I said him for fuck. Holy shit. Vad hände? Åh, nej! Han var orätt i de här. Kör B, alltså. Kör B, helt ärligt. Det är tre perser. Fyra lövskusen. En lisa. Så kan man också göra på en pistolrunda va? Två stycken jagar mig! Tre, fyra, fem! Alla jagar mig! Det är då också. Det flash gör det värre när de spannar på gruskarna. Åja. Ta upp kolten igen, snälla. Jag har två. Men du får ju ladda om den. Kan du hålla käften Guro och låta mig spela eller? Oj. Är grabben svårt att bestämma sig vart han ska springa eller? Jag vet inte, jag tror han är autistisk eller någonting. Det här känns inte rätt, utanför mina normer att springa här, jag måste tillbaka. Nej, nu blir det fel igen. Nu går vi tillbaka igen. Åh, herregud. Boko. Du skrev egentligen, see my crazy mate, BNT go crazy. Så fucking bra. You're a genius, Harry. Nej, Hurley. You're a wizard, Hurley. Yo, Killian, how you doing, man? Long time no see, bro. How we doing, fam? Det här var ingen bra. Kan du boosta med blå? Johannes, super. Ja, jag kan ta på mig den här runden.
Va? Två? Inte en, utan... Ja. Oj. Alltså vad gör jag bara står och hoppar? Double kill från BNT, sick gameplay coming out right now. Bomb has been defused. Han steppar mitt, han kommer vänta. Ja, ja. Bra, Vera. Så ja. Sjuk double kill av mig den här rundan. Jag borde fått MVP om du frågar mig, men... Ja! Fan vad drops det var. Alltså undrar vad chansen är på att det är bra utan även det blir skiten alltså. Ja det är fan sjukt. The place, alltså this is sick. Fan, du crushade det i alla fall lika bra stats som Akon på deras lag. Stör alltså. Ja streamen, då tar vi och kallar det för ikväll då. It was pretty easy, I know man. It was fucking easy. Anyway guys, I gotta call it for tonight. Thank you so much for hanging out. I got things to do. Take care. Have a good weekend. And I'll see you tomorrow or Monday. See ya, dude. Peace out.